Då någonting. Things are us. Han vill åka lite. Jag bara tar den där, kan du ta lite ganska hårt. Man kan hända lite. Dina går av eller att betet är. 7 kilo. En regnbåg. 6 kilo. Det där är ju perfekt att släppa i. Kolla. Ja. Vilken vacker. Så gör vi det vid fiskar lax. Nu ska han tillbaka. Här. Loki. Hörde du vilken magplask han drog? Det var den det. Skål och välkomna till himmelriket.